God morgon. Klockan är 8:18. Jag är hemma. Annars hade jag varit vid bussen vid det här tillfället. Jag ska ta bussen nu 9:30 till stan. Och sen gå från hållplatsen till kompassen. Men jag försöver mig en hel timme. Och jag var uppe i morse 3:15. Gick upp på toa. Jag vet inte om jag tar telefonen, men jag vet inte om jag stänger av mitt larm, men det måste jag ha gjort för att larmet är igång hela tiden. Jag ska stänga av den nu jämt till nästa vecka för att det behöver inte. Jag ska från och med måndag så ska jag stiga upp. Då ringer 8:00. Om det är så att jag vaknar tidigare så stiger jag upp jämt till det. Men jag måste få in bättre rutiner helt enkelt. Igår blev det både i måndag till tisdag kom jag sen runt vid 11:00. Igår till idag också runt vid 11:00 igår. Så det har inte blivit så sent. Alltså absolut, det har kunnat bli mycket senare. Jag hade kunnat dra ut tiden till 12:30 igår faktiskt. Mitt problem var igår. Jag åt tidig middag. Det var jätteskönt. Och det var lite starkare korvar. Och jag har åt faktiskt bra igår. Jag är jättetacksam. Men jag åt inget mellanmål. Nu har jag ätit väldigt tidigt idag, så att jag äter en gång tidigt igen, men då ska jag bara ha en liten klick yoghurt. Sen ska jag se om jag kan ställa mig och göra pannkakor idag. Och bara äta 4 stycken för att det inte ska bli för mycket, för att jag måste ju äta, fine. Men jag vill inte bara vräka i mig, faktiskt inte. Och hoppas på att jag kan göra pannkakor sen, för att jag känner lite så att nu vet jag inte hur lång tid det har gått på de här 2 timmarna jag inte klött till klockan. Men jag ska ställa mig och diska. Jag måste göra det. Jag måste göra det innan jag kommer behöva nu ta mig en dusch till jämt till diskningen för att jag kommer bli varm. Jag blir inte svettig, men det lägger sig. Du vet, när man blir lite så småfuktig innan det börjar bli liksom en droppe liksom. Jag mår bättre idag, men jag har fortfarande tröttheten i mig, så jag kände liksom att i och med att jag har sovit mig en hel timme. Jag skulle upp 6:15, vakna 6:20, så det är mer än en timme till mig. Och kan inte komma ihåg att jag har stängt av larmet. Alltså seriöst. Det är alltså. Jag där är blackout. Jag är vetande. Och den ska vara på. Alltså liksom. Jag var helt 100 på att den var på igår. Och jag var ju lite så att jag ville försöka som idag. Men jag känner mig så kluven. Och jag ville liksom. Orka mäkta med helgen. Och jag ska in till mamma tidigt på fredag. Och jag tänkte liksom, i och med att det är onsdag idag, så tänkte jag om jag tar diskningen nu successivt, fyller på med diskon med vatten och den andra baljan, diskar jag liksom jämt till det. Sätter upp håret och lite så. Och då har jag kört diskningen i alla fall, och det kommer mer disk under dagen. Jag kommer försöka diska upp ikväll. Jag ska ju göra den här kycklingsoppan. Jag är väldigt inne på det. Där är bra med potatis, vill jag minnas. Och det blir inte morötter i soppan. Jag tror att jag sa det igår. Förra gångens video. Jag vet inte när det läggs ut. Men det igår blev det för mig. Och jag ska inte ha morötter i soppan. Och jag får ta det potatisen som finns helt enkelt. Där är potatis över från middagen när jag åt i måndags. Och det ska bara ner i några minuter bara, för de är färdiga. De ska bara bli varma.
Och de andra ska ju koka, de andra potatisarna. Så sen ska jag ha tomat i, lök. Vad är det mer jag ska, svamp har jag också, ska också i. Men det ska också i med potatisen där precis, bara när jag ska vända ner det i. För att, men jag måste gå igenom svampen. Det måste jag göra. Så, ja. Men jag känner ändå att jag skulle kunna klara av med diskningen idag. Och jag kommer med så mycket bättre om jag gör det också. Så det hade varit ett plus i kanten. Och jag storstädade här för ett tag sedan. Jämte till nedanför vid listorna runt om. Jämte till, vad heter det? Luckor och sånt nere på vid golvet. Alltså sån stor skillnad det har blivit idag. Det är nästig på golvet. Det är fruktansvärt. Men jämte till den biten där. Alltså det har gjort så mycket. Och det blev faktiskt husat bra faktiskt. Jämte till den ställningen kan jag. För jag kan inte sätta mig på huk. Jag kan ha väldigt svårt för att sätta mig på ner på golvet. För jag har svårt för att komma upp. Så att man får nästan städa nästan lite varje dag. Och det orkar jag inte med. Och soporna tror jag att jag ska försöka ta imorgon. Så att jag liksom satsar på diskningen idag. Och soporna imorgon. Alltså jag måste liksom lägga upp det så. Och sen i och med att jag ska åka tidigt på torsdag. Fredag. Så vill jag inte ta med mig sopor ner. För jag ska ha packning med mig. Så varför jag tar soporna först. Åka upp om. Hämta packningen. Åka ner och gå till bussen. I så fall. Det är ju också en lösning. Men jag måste slänga. Eller så tar jag kasta sopor sen. Jag vet inte. Det blir lite jobbigt det där. För det hade varit skönt att kunna få stänga soporna innan jag åker. Det hade varit så jäkla nice. Plasten kan jag ju ta när som helst. Faktiskt. Så liksom, yes. Men det så ligger det till i alla fall. Och jag får ingen bra nattsömn just nu. Ja, det är jättejobbigt. Jag fick 40 minuters djupsömn igår. Idag när jag vaknar så får jag 50. Så det är 10 minuter med denna natten. Och ändå så jag är helt utslagen. Jag fattar inte varför inte hjärnan vill gå ner djupare. Eller ner till djupsömn längre tid. Alltså jag måste vara stressad på något sätt. Men det är inte så konstigt för jag har inte pratat med kurator på över ett halvår. Jag har fått meddelanden från 1177 att de inte har glömt bort mig. Så jag ligger kvar i systemet i alla fall. Så det är ju ändå rätt skönt. Så jag vet inte, de visste inte heller när jag skulle få en tid. Men hon som hjälper mig med LSS:en, hon eller daglig verksamhet, hon kanske kan hjälpa mig och pusha på vuxenhav. Alltså, så hon också skriver till 1177 att jag inte mår bra, att det liksom kommer från någon annan också. För nu känner jag liksom att nu skickar jag till dem förra veckan. Jag fick svar i måndags. Nu är jag hemma denna veckan. Jag är hemma nästa vecka. Och sen får vi se om jag träffar henne på kompassen på onsdag. Och se om jag har fått någon tid där. Annars får hon hjälpa mig att skriva något med det. Så vi kan skicka det på mitt. Men det är hon som skriver det. Att jämte till situation. Och jag tänkte faktiskt messa henne på måndag. Och fråga om hon kan ringa mig på onsdag. Och lite så. Uppdatering jämte till situation. Och jag vill veta om hon har fått en ny tid. Jämte till ett studiebesök på det här köket. Nere i stan.
Jag vet inte vad verksamheten heter. Jag har ingen aning över om de har något namn ens en gång. Jag vet faktiskt inte. Så det blir liksom, för mig blir det ett namn på köket nere i stan. Om inget annat händer under dagen, så för detta blev videon idag. Utav mig. Så jag ska satsa på diskningen här. Det ska faktiskt bli riktigt skönt, ska jag faktiskt erkänna. Så jag behöver använda mitt bord också, mitt köksbord, jämt till situation lite. Så nej, men det ska bli riktigt nice. Alltså faktiskt, det ska faktiskt bli det. Jag tänkte bara, fasiken är det, men det var ju gardinen där uppe. Och sen ska jag ta mig en dusch till efter jag har fikat och lägga mig ner i soffan och lyssna på den här. Alltså jag hittar en, alltså jag hittar en sån mysig musikfil på flera timmar. Och den startar jag med ljud och jag kommer in mitt huvud, jag känner riktigt hur mitt huvud kom in i flow. Det var så skönt. Så det var det som var problemet med efter maten, att jag la mig igen, det var ju tvungen. Men jag låg och scrollade på YouTube, så helt plötsligt var klockan 7. Och jag ville lägga mig fram telefonen och sova minst en halvtimme, timme eller vila. Men då skulle jag duscha. Och så kommer jag in på någonting annat. Nej, detta får faktiskt bli videon idag. Jag avslutar. Och om det blir mer så blir det mer. Men det känns som att jag måste avsluta här. Jag bara pratar. Det finns liksom... Jag behöver karaktern nu. Men vi ses när vi ses. Jag hoppas att du mår bättre än vad jag gör. Och ja. God morgon kan jag visst säga igen. Det är jätteskönt verkligen. Klockan är 7:38 och det är torsdag idag. Idag, jag kom i säng senare igår. Kom i säng, blev hon 12:30. Jag kände att jag behövde raka mina ben. Bara. Nej, men jag kände liksom att jag skulle ha rakat dem som idag. Efter jag är färdig med det jag ska. Sen jag satt mina 2 timmar nu som vanligt. Och nu ska jag fixa och dona fram till de 2 timmarna. Sen ska jag äta igen. Sen ska jag hoppa in i duschen. För det kommer väl bli varm som vanligt. Lite så. Men jag vaknade själv 6:40 för en timme sen. Ganska exakt faktiskt. Och kände liksom att. Om jag stiger upp när jag ligger till 8. Jag kommer inte stiga upp 8. Idag är det en sån dag. Och då känner jag liksom att då fixar jag med det jag ska. Och det är, jag vill bädda rent. Jag tänker jag gör madrassen först. Nu. Så jag har yta till mina kläder som jag ska ha med mig ner till mamma imorgon. Och det är för 2 dagar. För jag åker ju med kläder imorgon. Sen ska jag ombyta till på lördag och ombyta till på söndag. Och jag har inte kollat min låda den här veckan. Och jag ska försöka gå ner med soporna också idag. Det är nästan tvunget till att göra det idag. Jag har 2 påsar med sopor. Så måste ner kanske 3. Jämte till förpackningar i papp. Jag lägger ju yoghurt och... Oj... Så vi får se. Eller jag får se vad jag tar med mig ner till den situationen. Och hoppas på att det är något sådana bra uppehåll. För jag vet inte om det ska regna eller någonting sånt idag. Jag tvättade mitt hår igår och tvättade mitt hår nu på morgonen. Så ja. Men om jag inte glömmer så tänkte jag visa vad jag ska ha med mig. Och sen tänkte jag göra lappar och jag kommer skriva på när de ska vara till. Och rätta inte mig jämfört med min dyslexi. Jag kommer bara skriva hur det känns. Om det så att jag känner att jag inte kan stava till det så tar jag hjälp av mobilen. Den kan också stava lite konstigt ibland.
Så liksom, jag vill inte bli rättad. Jag kommer inte klara av det just nu. Jag ska försöka fixa med mina naglar idag. Jämte till i alla fall att ta bort färgen. Och klippa ner dem. För jag vill vila mina naglar nu. Fram till april runt. Sen tänkte jag börja... fodra dem igen hem till maj månad. Och då får vi se lite hur det har blivit med daglig verksamhet helt enkelt. Och jag smsade lite med hon på kompassen igår. Hon sa att det var bra att jag hade hört av mig jämt till att jag blev hemma igår också. Och att vi syns nästa onsdag. Och det gör vi inte alls där, för att det är med att jag går ner till Malmö imorgon. Lund blir det faktiskt. Så och jag är ju hem oavsett söndag hur jag än kommer hem. För att det var tänkt att mamma skulle köra mig hem. Men jag är mer... Jag känner lite mer att jag kommer att ta tåget hem istället. På grund av... men gud... På grund av 10%. För jag är lite så... Den kanske inte startar förrän... på måndag. Om jag känner rätt. Så, ja. Känn Nixon. Oh my god. Alltså, ja. Jag har håret uppsatt som sagt. Och jag har redan packat min... vad heter det? Min... inte ryggsäck, men handbagage. Och jag tar med mig mina gamla gympaskor. Som bara står och står här. Som jag kan ha hemma hos mamma istället. Om, alltså nu jämte till... vinterskorna, för jag, det kommer vara minus imorgon och det kommer vara minus kanske när jag går hem. Jag vill, ja. Ja, jag vet inte hur jag gör med vinterskorna. Men då måste jag ha med, då får jag ta dem i en påse vid sidan om utav packningen. Eller så försöker, eller så kan jag utnyttja min ryggsäck med packningen. Ja, så ska det kunna ut. Allting löser sig, allting. Men jag har inte varit nere om sophuset ännu. För jag har... klockan är snart 10:10. Men jag glömde filma. För jag är så fokuserad jämt till att det ska bli bra med kläder och allting sånt. Och sen såg jag att... jag tyckte att det fattades leggings. Jag älskar leggings. De som är lite tunnare som jag har haft två av. Dubbelt. Och jag hade det i måndags. Jämte till att jag gick ner och handlade. Så på sätt och vis så fattade det två stycken. Och jag har fyra stycken med mig nu jämte till helgen. Och jag kände liksom bara så, vänta. Det fattas. Och jag har haft fler än 6 par totalt. Så att jag vet inte om jag har kastat. Eller om jag har glömt hemma hos mamma. Någonting kanske. Alltså ja, lite sådär. Vi ska ringa och prata idag när hon har slutat jobba. Och prata om vilken tid jag ska komma. Ta tåget på morgonen. I och med att det är vanlig vardag så blir det nog att jag tar det tåget 9:24 som vanligt. Som det ser ut just nu. Och nu, jag har ätit lite mellanmål för jag behövde få lite energi i mig. För de här 2 timmarna hade gått. Och jag ville inte äta någonting egentligen. Jag kände inte för att få i mig något. Men det blev faktiskt några stycken Mariekex och det blev faktiskt bra för att jag behövde den lilla touchen. Jag vill inte ha yoghurt. Jag vill inte steka ägg nu jämt i situationen. Jag tror att jag gör, jag vet inte om jag ska göra det idag. Nu blir jag lite så,
kanske fiser surt. Och det gör jag av ägg. Jag tror de flesta gör det av ägg. Men jag gör nog inte pannkakor idag. För jag känner att jag skulle behöva gå och lägga mig och vila nu. Jämt till situationen. Men det går inte. Jag ska sätta bara in det här. Vänta. Så, jag har druckit lite vatten också nu. Ja, här är min packning. Här är jag på golvet. Där är en påse till... Ja, men vad perfekt. Nu ska vi se. Nu vill jag ha lite påsar med mig jämte till. Den ska jag ha... jag måste till apoteket. Så den har krympt i tvätten, den här påsen. Så jag tror vi har den till apoteket. Här är faktiskt flera påsar. Nu ska vi se här. Den skulle jag också ta med mig, den ut och in. Och så, ja men då kör vi på de påsarna där. Handla lite på Dollarstorg. Och ryggsäcken tar jag med mig nu också. Ja, vi tar in den i sovrummet. Jag ska ju ändå packa mer. Nu ska vi se här. Jag har tjocktröja. Det är så att jag ska ha skjorta på mig när jag är på släktträffen. Men vi ska till Center Syd först. Och sen så tänkte jag liksom, jag vill inte ha skjortan på mig där. Jag tar hellre på mig skjortan när vi är på Center Syd. När vi är klara där. Så jag har en tjocktröja extra med mig utöver. Så jag tänkte, jag vill ha den om i samma när jag åker ner på tåget. Jag älskar denna. Så måste jag tejpa. Det är lite sådär kinkigt faktiskt. Behöver jag eller behöver jag inte? Så, jag tänkte visa vad jag ska ha med mig i min ryggsäck. Och ryggsäcken är tom. Faktiskt. Och det är detta jag har... Ish med mig alltid. Nu får ni ju utöver den här strumpor. Jag har glömt strumpor och packa ner det. Så det är ju något utöver liksom. Och de här tygpåsarna. Jag har inte så många tygpåsar med mig alltid. Så påpeka inte det. Det är bara nu för att jag ska ner liksom. Och när jag är här hemma och ska iväg. Och känner liksom jag behöver en tygpåse. Antingen tar jag med mig en eller två. Eller så tar jag med alla 10. Alltså liksom. Men i alla fall. Jag kommer att visa vad jag kommer att ha med mig. Helt enkelt. Så jag vänder kameran. Extra ombyte. Tröja och linne. Skrivbok. Läsbok. Fast jag inte har kommit igång med att läsa. Vattenflaska. En halsduk om jag skulle börja känna att jag behöver det. Där är mina strumpor som sagt. Powerbank. Är inte helt 100 men där är ladd. Tejp. Och det är hudtejp istället för plåster. Mammas nycklar för att jag hatar dem. Laddare till min klocka. Hårborste. Och det är till tandläkaren bland annat. Och mina påsar där. Det ska ner i ryggsäcken. Så det ska jag ha gå och asa på. Utöver. Handbagaget. Så liksom. Det här med skrivboken. Alltså jag åkte faktiskt utan den. Och jag vet inte om mamma var här. Eller om jag åkte ner. Över dagen bara. För att jag kände att jag ville inte gå och asa på det. Jag kommer inte kunna lägga det i hennes bil. För jag ska ändå hem sen. Men jag kände det var någonting som fattades. Det var något som fattades. Det kändes jättefel. Så jag måste faktiskt ha min skrivbok med mig. Nu har jag ju hittat en annan app. Den som jag har rekommenderat. Jag älskar den så mycket. Så att jag har nästan gått över helt och hållet till den appen.
Men ändå så vill jag ha det skriftligt. Men sen skriver jag det också ut i köket. Jämde till olika saker och ting och så här. Så att jag ser det. Som tvätten till exempel. Den är ju om 2 veckor. Den har jag också skrivit upp där, tror jag. Nej, har jag inte gjort det nu. Nu gör jag. För den andra månaden har inte kommit ännu. För det är inte den sista än. Så den har jag nu. Eller har jag? Jag kan ha skrivit i den ändå. Men i alla fall. Så lite så. Men jag vill ha skrivbok. Jag vet inte varför. Jag har alltid velat ha. Jag kommer ihåg när jag gick på högstadiet. Jag hade en skrivbok som jag älskade. Och jag klädde så mycket i den. Random stuff. Och sen här kommer jag ihåg också en almanacka. Jag skickade efter och jämte till någon tidning. Och alltså jag älskar den almanackan också. Alltså som jag använde den almanackan. Alltså den var så rolig och så kom det inte ut fler. Alltså jag vet inte. Det är faktiskt rätt tråkigt det där jämte till situation. Så detta ska jag packa ner nu. Från allra längst bak. Stora facket och sen det lilla mindre och sen liksom, för att om jag då börjar med det minsta längst fram så blir det för tungt jämte till att jag ska kunna packa det andra. Så man måste vara lite smart där. Detta får bli videon idag. Jag ska sätta där 30 minuter jämte till att jag ska fixa till den rena tvätten där. Och sätta på sängkläder. Sen ska jag ner om sophuset. Och sen ska jag bara vänta in tiden till lunchen. Jag vet inte om jag hinner lägga mig ner jämt till där. Det går lite på vad de 2 timmarna säger. Men jag måste ner med soporna också. Jag måste orka med det. Så vi ses när vi ses igen. Ni får ha en bra torsdag. Så, men jag tror vi ses redan imorgon. Jämte till att jag går ner. Och under hela helgen. Något litet i alla fall.